Hej igen! Idag så är det jag, Ida, som tänkte inspirera med ett påskalster. Jag har gjort två stycken, jag fick temat påsk och blev direkt inspirerad av att göra två stycken mixmedia-alster som små tavlor. Det här är ju färdiga ägg som man kan dekorera i MDF-skiva som små träägg. Jag hoppas att du känner dig inspirerad och vill prova att göra det något eget kanske till påsk. Och allt material som jag har använt hittar du längst bak i videon i min materiallista. Jag börjar med att göra små, små fågelägg i vit lufttorkande lera. Och det går ju att använda fimolera till exempel. Jag målade dem sedan med akrylfärg i olika färger. Och sedan så skvätte jag på svart akrylfärg utblandat med lite vatten. För att det skulle få den här strukturen att se ut som små, små fågelägg. Sedan så tog jag fram de material jag tänkte använda. Det här är fågeläggen som kommer färdiga från Craft Emotions. Det som var lite roligt också, det var att det var tre stycken ägg i förpackningen. Så att blir man inte nöjd med ett så har man två till som man kan göra med ett alster med. Sedan så tog jag fram det här stämpelsättet, men det valde jag att inte använda till slut ändå. Det får bli ett annat projekt. Här har vi också härligt pappersblock från Janines Art som heter Happy Birds. Jättefina färger och det är fåglar, fjärilar och blommor på dem. Och sedan så tog jag fram lite dekorationer som jag tänkte använda. Det jag började med var att måla ett lager med vit heavy gesso på de här skivorna. Och det är ju som en grund när man ska grunda, när man ska ha andra medium ovanpå. Jag målade bara på en sida eftersom det är bara en som kommer att synas. Sedan när det hade torkat så rev jag sönder ett sånt här papper från det här pappersblocket. Och jag använder ju lim som torkar genomskinligt, så därför så kan jag limma både på baksidan och framsidan. Men du kan använda i stort sett vilket lim som helst till det här. Jag gjorde som så att jag limmade fast pappret först på ägget. Och sen när det hade torkat så tog jag en sax och klippte runt om för att få till den här formen. Det var väldigt enkelt då att få till rätt storlek till det här ägget. Sedan så tog jag den här gesson på fingret och bara strök på lite lager ovanpå för jag ville ha en liten romantisk shabby chic-stil kan man väl säga. Men man ser också i slutet på klippet att jag valde helt tankesätt för att jag blev inte riktigt nöjd med den här stilen ändå. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt så att därför så gjorde jag på lite annorlunda sätt sen. Jag använde också den här akrylfärgen från Do Craft som heter Blush Pink. Jättefin ljusrosa ton på den färgen. Och här hade jag ju som sagt tänkt att jag skulle ha den här shabby chic rosa-vita stilen med de här blommorna i bakgrunden. Men som sagt, jag har bytt helt tankesätt sen och gjorde om. Men det ser man i slutet på klippet. Men den här färgen var jättefin, väldigt babyrosa. Sedan var det dags för att dekorera och jag använde lite olika dekorationer som jag hade hemma i mitt skraprum. Bland annat lite kugghjul, chipboardfigurer, lite urklipp och lite så. Sen de här swirlarna som man ser, de här vita, de är ju utstansade från en dice då, när man stansar ut med sin stansmaskin. Och Instila säljer ju både sådana dice samt de här texterna som de här orden, joy, smile och belief, de jättefina chipboardfigurerna kommer i ett flerpack som man kan köpa hos Instila. Det tyckte jag var jätteroligt att det var lite fler i en förpackning som man kan använda en och samma till olika projekt. Och sedan så dekorerade jag med lite fler blommor. Den här jättestora blomman också från Instila och de här små, små rosorna. Sedan valde jag att använda lite Artstones. Det här är som små, små frigolitkulor som ska se ut som stenar. Men har man inte sådana här så kan man ju hitta dem till exempel där ljusdekorationer och sånt finns. Både sisal och sådana här dekorationer till ljus, små, små stenar kan man ju hitta där. Och det är ju ett budgettips tänker jag. Att man kan kika där på sin butik som säljer det. De här tar man bara lite lim på och sedan så drar man upp med penseln och lägger ut dem där man vill att de ska torka. Det blir jättefin struktur. Jag tycker att det blir lite naturtroget och lite så. Så att jag tycker det här är ett jätteroligt sätt att få liv i sitt alster. Sedan så använder jag lite sisal som blir som ett litet bo till de här fågeläggen som jag har gjort. Jag valde ju att använda de rosa till den här tavlan. Och här är jag lite osäker på hur jag ska lägga ut dem. Och nu i efterhand så tror jag att jag ångrar att jag inte limmade fast dem där till höger. Men till slut så valde jag att limma fast dem längre ner under blomman.
Och som ni ser här också så är ju färgerna lite annorlunda. Jag har ju använt mixmedia spray här. En rosa, en gul och en lila längre ner och lite grann längre upp. För att jag ville ha en annan ton på bakgrunden, för jag blev inte riktigt nöjd som jag sa där i början. Men nu tänkte jag att ni ska få titta när jag dekorerar och bara lyssna på musiken. Jag filmade aldrig det, men det jag gjorde i slutet var att jag vaxade lite grann på blommornas kanter för att få lite highlights. Och sedan så tog jag också lite utblandad akrylfärg för att göra lite färgstänk. Och sedan var det dags för nästa ägg. Här valde jag att ha ett helt mönsterpapper så att jag limmade på det på ägget, och när det hade torkat så klippte jag runt om för att få till den här formen. Och sedan så använde jag mig av structure paste. Jag använde en liten pappersaktig structure paste här med stenciler. Jag satte också på ett spetsband och använde mig av mixmedia sprayer i blått och gult för att få lite struktur och så i bakgrunden. Den här grå färgen längre upp och längre ner och lite grann till höger där, det gjorde jag med lite utblandad svart akrylfärg som jag blandade ut med vatten. Och sedan så sprayade jag med min vattenflaska, vände alstret om så att jag kunde låta det rinna ut efter det här mönstret. Och då blir det lite skuggning och lite inramning, vilket kan vara väldigt fint. Och efter det så var det dags att dekorera det här ägget också. Jag använde mig av blommor, lite olika chipboardfigurer, lite swirlar och lite blandat. Men jag tänker att vi gör en snabbspolning så får ni se hur jag dekorerade. Jag gjorde likadant med båda de här äggen, att jag tog en post-it-lapp och dolde där jag inte ville ha färgstänk. Och sedan så tog jag utblandad akrylfärg, alltså svart akrylfärg med utblandat med lite vatten. Och sedan så skvätte jag på med en pensel så här. Och sen gjorde jag likadant med vitt, och då använde jag heavy white gesso utblandat med vatten. Och till sist så vaxade jag blommorna, och olika sådana här vaxer går ju att hitta hos en stil också. Jag vaxade blomkanterna, bladen och också på de här fågeläggen så att det ska se ut som lite mer riktiga ägg. Det var allt jag hade att visa idag. Hoppas att du känner dig inspirerad. Och sedan så önskar vi att ni tar hand om er. Ha det så himla bra. Var rädd om er. Och hoppas att ni kan pyssla lite grann i all den här stressen som är just nu. Ha det bra så länge. Tack för att du har tittat. Hej då!